Mina damer och herrar, T-Cats! Känner ni till namnet Birgit Magnusson? Birgit Magnusson. Det är ju så att hon kallas ju ofta som ja, Rock-Olga. Hon brukar berätta när Rockande Samen kom till Stockholm och gjorde stor succé på Nalen. Dagen efter var han ute och gick bakom slottet i Stockholm och vart väl kissnödig då. Så han sprang fram då till en han sprang fram till en polis. Och frågade, vars piss man någonstans? Ja, det där låter inte så trevligt som polis. Men jag säger ju kasta vatten. Så kan du göra den där kulen på vägen in till Stortorget där. Där kan du kasta vatten. Jaha, sa Rockande Samen. Så gjorde han väl det då. Nästa dag han utgick på Humlegården. Och vart väl kacknödig. Ja, men du håller i käften. Så där är det. Han var kacknödig, ni kan behöva översätta det här. Så han springer fram till en polis och han tänkte så här, vad fan kallar Stockholm för skit? Vad kallar de det för? Men så sa han, hör du, polisman, var kast man skräpet? Jag tyckte polismannen var en ordning. Så han liten lappgubbe, så han sa, jo, den där papperskorgen där som är på lyxstolpen, där kan du kasta skräpet. Rockande Samen, han stod lite betänksam, men han sprang fram till papperskorgen, drog ner brallen och satt sig. Och det började samlas lika mycket folk som det här nu. Så tittar han ut över folkmängden och säger, vilken jävla tur jag kom först.
tackar T-Cats. Och jag ska då ta fram den som har vunnit. Det är ju så att alla har egentligen vunnit därför att vi har kunnat ge pengar till olika idrottsföreningar. Men den som har samlat ihop flest röster och blir årets fastingsflicka är Sofie Johansson. Och hon har då kläder ifrån JC och hon representerar Björneborgs brottarklubb. Och de får inte pengarna nu, men det har alltså blivit så pass mycket som 4000 kronor till Björneborgs brottarklubb och 800 till respektive andra föreningar som har varit här. Och jag tycker det är jättefint och ge dem gärna en stor applåd till. Då ska vi hänga på smycket som är från Smycka här i stan. Och fixar nu tår det här så allting går bra. Så. Det var ett stort lås på den där. Så där. Jag vill också ha en kram. Och grattis till Björneborgs brottarklubb. Sofie Johansson, hur känns det att bli fastingflicka? Oj, ja. Helt fantastiskt. Jag hade inte alls räknat med det här. Vem var det som hade skickat in det? En av mina bästa kompisar, Silja. Och ligger på plus just nu då? Ja, det gör. Det här att du fick representera en förening, tror du att det hjälpte till någonting? Ja, det tror jag. Jag tror jag har fått mycket hjälp av det. Ja. Smycke och grejer har du fått. Vad har du för planer nu då? Ska du representera det här på något vis? Ja, om det blir något erbjudande, annars så vet jag inte riktigt hur det blir. Nej. Det är bara en stor, härlig känsla, ja, just nu. Grattis du. Tack så mycket.